Jag är en av de första att säga att det är en av de bästa lagen någonsin alltså. Någonsin till och med. City. Är det det bästa laget i modern tid? City, det är svårt att säga. I så fall är det Barca som står emot. Med Neymar, Messi och Suarez. Det bästa laget i modern tid, de ska ha en trippel tycker jag. Det är som cherry on top. Ja. Så vi har Barca under Enrique som tog trippen. Det här City-laget. Om de tar trippen, alltså den riktiga trippen, inte någon fucking Carabao Cup eller Community Shield, utan FA-cupen, Premier League, Champions League. Hej, alltså jag är en av de första att säga att det är en av de bästa lagen någonsin alltså. Någonsin till och med. Jag är historielös, jag är ung, jag är dum. Men jag säger bara det att så här, det, är, alltså, det jag såg igår mot Real. Mot Real i en semi. Det är inte PSG som chokar lite då, det är Real. Även jag blev helt, jag kanske är fortfarande minnet är kort. Men om de tar trippen, vad säger du? Det måste ju anses vara... Om lag, ja. Men jag vet inte, som kvalitet, Messi, Neymar, Suarez, alltså... Jag tror det är det bästa trio vi har sett. Men som lag, City, så som de jobbar som organisation... Finns ju de här ikoniska lagen som väl kommer ihåg. Du som är Liverpool-fan, du kommer ihåg Salah, Firmino och Mané. Exakt. Otroligt från trio. Men det finns ju något fint också när det är ett lag. Alltså det är en tränare, dens filosofi. Exakt. Då blir det så att det är det bästa laget, inte den bästa topp 3, det är det bästa laget. Alltså med bänken och allting, alltså allt runt om.